Veckans Sparpodd har ett kärt återbesök av Peter Benson och vi sitter och reflekterar lite över det gångna året och vad det kanske skvallrar om vad nästa år har att bjuda på. Sen ger Peter eh, vilka aktier de har i sina portföljer just nu och eh, vad de tycker är lite intressant. Och inte minst pratar vi det noteringsår som vi har bakom oss och ifall det där kan fortsätta. Allt detta och mycket mer, det snackar vi om. Och nu kör vi igång. Jag säger hjärtligt välkomna till Sparpodden. Denna vecka sitter jag här med Peter Benson. Hur mår du? Tack, bara bra. Alexander. Ja. Kul att ses. Du, kul att ses. Eh, detsamma. Mm. Det var inte så länge sedan vi sågs. Så vi hade, jag lite mingel på de eh, dagarna. Ja, Exakt. Eh, Affärsvärlden har flyttat till nya lokaler och ja. eh, vi hade drink, eh, drinkmingel för eh, lagom många, får man säga. Ja, det, det, trevligt. det behöver man understryka. Det jättekul tiderna. att du var med. <laughs> du, det var jättekul att vara med. Eh, ja. Man, det bjöds ju på lite så här börsdrinkar. Ja, men de som eh, kikar på på klippet här nu på YouTube så ser man att jag håller upp en bok här om börsens bartender. Ah. Ja, jag gillar, ni brukar ju dela en drink i varje tidning här nu de senaste veckorna. Mm. Ja, men exakt. Vi har, vi har en, en skribent som har varit länge på Affärsvärlden, som heter hans olof Öberg som är eh, mixolog också. Som det, tydligen ja. är tydligen Det vetenskapliga namnet på någon som är jäkligt duktig på att eh, komponera drinkar. Så han har komponerat eh, ett bush börsrelaterade drinkar. Ofta med basen av någon känd drink, som en gin och tonic eller något sånt där, men sen som är någon twist. Ja. Så då kunde det vara till exempel, i, i, i häromdagen så drack vi eh, Houdinis lockup, som, som från för högtidlig håll eller minnes, till åminnelse av att EQT ja. på ett Houdini-likt sätt tog sig ur sin lockup I <laughs> den här stora försäljningen. Ja. Och sen drack vi en special också, tror Special. Med en väldigt stor isbit. Ja, exakt. Som kanske var ett symbolvärde. Ja, det var för någon typ Titanic-liknande krasch, ja. möjligen. Ja, det är lite roligt. Ja. För oss börsnördar så är det där en liten extra trevlig... Den här finns väl att beställa? Tänker jag sådär på Ja, är, är, man, en, är man snäll så kan man kanske höra av sig. och Det finns att köpa också. förstås ja. Den fick en utmärkelse som årets bästa dryckesbok, alla kategorier, tror jag... Av någon, någon, i Sverige möjligen av nån eh, ansedd gourmettidning. Oh, mm. Snyggt. Mm. Uh, och När vi sitter och spelar in det här, då är det den 17 december, har du börjat komma i julstämningen? Ja, igår lämnade jag min sista krönika för året, så att nu kan man fokusera på annat. Ah. Ja. Skönt. Ja. Typ sådär köpa lite julklappar. Och... Kanske. Eller kommer du ge bort Börsens bartender? Jag tänkte variera med lite kanske. Ja. Får se. Snyggt. Ja, ni hade ju en annan bok också. 120 år av misstag och felbeslut. Ja, det kan vara de två då som landar. Ja, det är mina memoarer. Nej. Ja, riktigt, så riktigt så gammal så nej. Nej. nej, men Det är till högtidlighållandet av Affärsvärldens 120-årsjubileum som då infaller i år, 2021. Så då kan man förstå att vi grundades 1901 och så har vi det är också Hans-Olov och två andra gamla affärsvärdenrävar som har inventerat olika liksom skandaler, krascher, stora haverier över de här 120 åren. Och beskriver det på ett kul sätt. Ja. Så Det kan vara kraschen, det kan vara Eh, olika ekonomisk-politiska eh, ekonomisk -politiska, eh, snedsteg, eh, finansbubblor, ja. eh, Fermenta, massa saker. Det har ju hänt en hel del mm. under de här ja, ja. 120 åren. Och det är rätt eh, bra ibland att få sig en liten historisk eh, exposé, mm. bara för att inte glömma av. Mm. För, eh, vi, eller jag pratade lite med min studiokille om det innan, att historien Kanske inte upprepa sig, men människor tenderar att i alla fall mm. eka verkligen. historien om och om igen i ja. tiden. Exakt, man kan säga att den rimmar. Den rimmar lite. Ja. Uh, så att, uh, att lära sig lite av det gamla är inte alltid fel. Mm. Nej, men uh, det är det verkligen. Ja. Men på tal om att lära sig då. Vad, vad har du lärt dig av börsåret 2021? Om vi nu sitter här mot slutet och ska... Reflektera över jag det. Har, jag har blivit om möjligt ännu mer ödmjuk. Nej, men det, låter, det låter inte så ödmjukt att säga så. Men jag tror att jag blivit... Du var väldigt ödmjuk innan. Ja. Nej, jag vet inte. Det, är väl, det får väl andra kan ha egna ja. åsikter om. det. Men jag, har, jag tycker att man har... Man bara baxnar inför... mer, Det är kanske ålderstecken, då, men jag tänker, jag tänker det här Gamestop i början av året. Ja. Ja. Otroligt främmande händelser. I, I början av året, jag, jag kikade lite på GameStop häromveckan. Ja. Det rusade ju i början av året, mm. men det har ju haft tre stycken såna här pikar sen ja. ja. dess. Men mot lägre nivåer va? Uh, uh, ja. Det var Nej. inte uppe riktigt lika högt, men det var inte långt ifrån. Nej, det var så. Okay. så den har ju gjort sig några liksom, hack upp, och sen kommer vi ju ihåg AMC. Ja. De här Biograf, biograferna. Ja. Uh, de är ju på all time high nu. Uh. Alltså ah. Fortfarande? Ah. Det peakade där, så föll det tillbaka och sen har tjosade ah. upp igen. Ah. Så Det är bara bubblar på. Och, och i min bok så är den här är Mycket av det som sker i den här kryptovärlden är av samma kategori. Alltså att det drivs av miljoner privatsparare som, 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 som ser ett slags show... Underhållningsvärde, tror jag. Och jag har... Är det börsåret 2021 året Peter har, har mjuknat lite inför krypto? Du har ändå medverkat till lite kryptopodd och... Jag skulle mer uttrycka som att jag blivit, jag blivit mer uppgiven kring <laughs> att människor... Eh, ja, jag har mjuknat lite kring krypto. Att det kanske kan... Det kanske kan... Vi kan, kan, börjar bara med det här. För det, så varje gång man pratar om krypto så har ju folk av sig om ditt och datt. Blockkedjeteknik. Det, det tror jag är jätteintressant, men det, det finns liksom ingenting proprietärt i blockkedjeteknik. Utan alla kan sätta upp sin egen blockkedja. Alltså det finns liksom inget ekonomiskt skäl till att blockkedjeteknikens fördelar ska betyda att just bitcoin eller någon annan kryptovaluta ska bli värd eh, 10 000 miljarder. Liksom. Så att vi bara parkerar det. Men, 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 men eh, det kanske blir som en, eh, en kulturyttring. Liksom som så här fotboll eller opera. Eller Ja. Konst. Att vissa människor tycker det är skoj med ja. minstocks och krypto. Och då får det väl vara så. då? Jag Uppenbarligen tycker de ja. det. För det har blivit ja. meme minstocks ja. är ju då Gamestop AMC. Ja. Sen har vi den här NFT, mm. som är ju någonstans den digitala världens konst. Paint-ritade ja. ja. stenar som går för ja, miljonkronor. Miljon fotbollskort, liksom. Ja. Ett kort på någon fotbollsspelare eller någon popstjärna tyckte ju folk var jättevärdefullt då, mm. kanske när man samlade på sånt när nu det var 70-talet. Ja. Men det var bara en pappersbit och det fanns hur många som helst. Men nu har man bestämt sig för att den här kodsträngen som representerar att jag äger någon digital tillgång som jag ändå inte äger men jag på något sätt har liksom någon liten första king på det. Ja. Det ska också vara värt någonting. Och Det är bara fascinerande. Och inte bara någonting, utan någonting, Jag har även sett paintritade tulpaner mm. som går för miljoner. Och bara liksom, Den ironiska delen mm. ja, ja, är ju helt ja. briljant på många sätt. Ja, ja, jag håller med. Nej, men det, det är som en slags modern konstinstallation. Ja. Så Det är väl en lärdom. Ehm, ja, men sen har vi politik, vi har Volvo Cars... Mm. Ehm, ja, det har hänt jättemycket saker i år. Det har det varit. Inte minst börsnoteringar. börsnoteringar ja. ska, det ska vi visst prata om. Ja, det ska vi prata lite om, tänkte ja. jag. Och det har ju aldrig någonsin varit så här många in på svenska marknadsplats. Nej, nej. Det är ett intressant tecken på att riskviljan är fortsatt hög. Mm. Ganska mycket mm. kronor i cirkulation som mm. uppenbarligen kan hitta mm. till nya aktier. Mm. Ja, men minst sagt. Vad tycker du mer? Vad har vi missat? Vad, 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 vad mer har det hänt som har varit äh, Nej, men det, alltså på, på det politiska har det ändå hänt en hel del. Mm. Vi har äh, haft två eller tre statsministeromröstningar under mm. året. Typ, liksom Stefan mm. fick avgå i somras och sen två gånger för Magdalena här. Äh, det var ett ganska stort utspel kring ISK mm. sommaren. Just det. Och sparande. ska Jag har jobbat sparande. med där? Bland annat, men mm. framför allt märker man engagemanget hos mm. spararna. Det är ju det som mm. har drivit det. Ja. Uh, och den frågan kommer säkert liksom, ligga och pyra här lite, mm. när det är ett valår inför nästa år. Mm. Men jag tror att det, det fångar väl de ganska stora. <hör> Samtidigt är det en intressant fenomen, som inte har pratats jättemycket, men råvarupriser har ju skjutit i höjden. Mm. Oljepris, mm. timmer, uh, timmer har gått upp och gått ner, mycket har gått upp. Uh, och har ännu kanske inte riktigt fått sin fulla effekt i bolagen och i liksom alla led. Mm, mm. Nej men Så kanske det är. Och det, det är ju... Liksom, äh, ja. Logistik har vi pratat om. Ja. Ja, det ja, liksom. är eh, komponentbrist och svårt att frakta saker. Mm. Men det talar, alltså, När råvarupriserna stiger det talar det ändå för att det, finns en, att, det en, att det är en väldigt stark ekonomi i, i grunden. Så det är en stark slutefterfrågan och inte bara... Inte bara eh, liksom, Små, små flaskhalsar eller någon liksom finansiell tryckkokare. Liksom. Men, men, ja, ja. men, men ta de flesta basmetallerna upp? Mm. Tvåsiffrigt? Bomull upp mm. 40-50%? Äh, oljan är väl upp 20-30% ja. något sånt? Ja. Det här är ju ändå saker som förändrar lite villkoren för mm. bolagen. Vissa gynnas, vissa missgynnas. Mm. Mm. Det är ändå värt att ha med sig. Mm. Och ja, det är att stabilisera sig uppe på de här nivåerna. Mm. Det har väl Delvis då drivit igång inflationen som vi nu ser. Mm. Mm. Som vi har sett nu några månader, över 3 mm. Nej, det, det tycker jag nog är en. Det är inte så spännande och, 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 och actionfyllt men det är en jättestor grej om inflationen liksom varaktigt nu blir något annat än jättelåg och fallande. Liksom. Ja. Det är ju första gången på 40 år. så att, Det är ju superspännande. Men det är, är två-tre månader än så länge och man får se. Och Det är mycket ja, styrt ja, av elpriserna ja, ja. som vi vet är, så här temporärt ja. i alla fall, ja. ganska höga. Mm. Eh, om elpriserna förblir på de här nivåerna, då kommer det ju bli väldigt jobbigt i plånboken. Mm. Eh, efter den här vintern. Mm. Det kanske blir, men det, det kan ju inte vara uthålligt i alla fall på mm. de här nivåerna. Mm. Mm. Nej, då kommer ju folk att eh, sätta på sig trippla ylletröjor och dra ner värmen. Ja. Det är ju vad, alltså, Svenska villägare kommer göra det. Ja, och då, och då ska nog priserna på bostäder ner. Ja. Och det borde påverka bankerna mm. en del. Mm. Men det, det är så vi får ja, se. Ja. Det är lite breda det är lite Men, men där, Jag tror att vi fångar det mesta av det här börsåret, men någonstans får man väl säga att det, det är ett rallyår. Mm. Den liksom, momentum som startades sommaren 2020, mm. efter att vi liksom har sett sedelpressarna gå igång och den allmänna återhämtningen skulle börja. Den har väl egentligen bara fortsatt här mm. under 2021. Mm. Det känns som att den momentum är fortfarande i rullning mm. inför 2022. Mm. Sen hur länge och hur starkt den håller i sig, det, det återstår att se. Men mm. det känns som att i underliggande ekonomi finns det ganska goda förutsättningar. Mm. Bolagen ökar sin försäljning, de ökar sina vinster. ska vi se att de kan bibehålla marginalerna här uppe, mm. för lönerna kanske kliver upp lite mm. om vi nu ska se en inflation. Mm. Ja, det, det, det blir det som blir testet för inflationen. Nej, men visst är det så. Sen så har ju det vissa Eh, eh, sådana här poppis tillväxtaktier fått sin en snyting här på slutet. Men, eh, <laughs> men, eh, men visst är det någon slags eh, väldigt speciell högkonjunktur ändå? Ja. Jo, eh, jag bara observerade att OMXS30 är ju upp 25% i år mm. och First North 25% mm. vilket är ju motsvarigheten då, till mm. de mest handlade på First North. De är ju ner 15%. Så det säger ju någonting om att ja. storbolagen går bra men småbolagen Just det, ja. eller Framförallt de här mm. mikrotillväxtbolagen ofta. Just det. Har, Embracer med där också. Jag tänkte säga det, jag har ingen intuitiv bild av hur stor del <coughs> av First North... Embracer är ganska stor, det är nog ja, det största bolaget. Ja, störst är det lätt, men frågan ja. är om det är så här halva indexet eller... Nej, det är det inte. Det är det inte, nej. Uh, men, de, men de är rätt stora, men det finns ett gäng andra ja. relativt Ja, det gör det. det, gör det, det, gör det. Rätt Några fler miljardbolag. Ja, just det, men det är en hel del sådana här cleantech-grejer som, som, som <laughs> kan ha ja. gått lite dåligt. Ja. Med tech. Eh, mm. Men man ska komma ihåg då att First North 25 steg 90% förra året. Ja, OMXS30 var väl 5% mm. eller något mm. sånt. Just det. Så det finns ju bara den där liksom, mm. eh, återgången till medelvärdet. Mm. Och det gör ju börsen lite från tid till annan. Mm. Ja men Så är det verkligen. Sen är medelvärdet lite lätt stigande kanske över tiden, men det mm. brukar liksom pendla däremellan. Från eu eufori till pessimism. Mm. Jo och det känns som att det ändå varit så här lite snytingar det här året, men börsen har repat sig. Det, är liksom, det finns en allmänt väldigt hög aktie och sparintresse mm. ja, som verkligen. fortsätter. Trots att, ja, säg de här mikrobolagen, ändå gått mm. ganska dåligt sedan mm. i somras. Mm. Fast det är väldigt mycket så här, Evolution och Embracer. Do, de nedgångarna och några till, liksom, är väl de som har gjort stor... Sinch. Ja, sen de kom in Exakt. i somras. Exakt. Alla de som har varit ja. de största vinnarna. Ja. Efter Covid. Mm. Har ju haft say, ganska mycket mm. paus eller tillbakagång här under mm. senaste halvåret. Mm. Men det måste göra stort avtryck i, i, i folks portföljvärden? Liksom. Jag, jag tänker det. Men uh, om man bara reflekterar över vår statistik och vi ser privatsparare ju, mm. de, de är ju köpare. Mm. De ser ju potentialen i de här kursfackena. Att mm. det här är läget att köpa. Mm. Det har varit en ganska bra strategi de senaste 10 åren. Mm, senaste 100 åren. 100 åren, de ja. senaste 120 åren. De senaste 120 åren, exakt, exakt. Nej, men vi har ju köpt en liten racer här nu när den föll ner ordentligt. Och det trodde ja. vi inte vi skulle göra, tror jag, för ett år sedan. Men, men vi tycker okay. att den ser rätt billig ut, alltså. Ja. Um, Och jag, jag vill minnas till här nu. att ni hade även någon köprekommendation på Evolution. Ja, exakt. För någon eh, två, tre veckor ja, sedan. Ja, men det stämmer. Allra mörkas när man är på lappar i alla fall. Exakt, ja, men det stämmer. Så att många av de där är ju ganska, det är ju, det är ju bolag som växer, mm. väldigt lönsamma, men har ju också haft en ganska stretchad värdering mm. under tiden. Mm. Så att det, det kanske var naturligt mm. att se en återhämtning. Mm. Ja. Men, bo, men när ni säger att ni köper det, ni har ju lite olika portföljer. Ja, när, vi, när jag bara säger sådär, då menar jag ju, om inget annat nämns, så menar jag ju då Affärsvärldens portfölj som vi bara heter AFV-portföljen helt enkelt. Och där har vi ett eh, 15-20-tal aktier. Eh, och eh, numera då även Embracer. Just det. Eller sen en tid tillbaka. Och jag vill minnas att den har väl gått ganska som index i år. Typ. Portföljen? Ja, ja den, den är nog lite sämre än index. Eh, av historiska skäl så jämför vi oss med OMXS 30, vilket inte är världens bästa index. Ja. Eh, och då har vi gått ungefär som dem. Men ett annat index som man skulle kunna ha valt, då är vi kanske eh, 5 efter. Sånt där. Ja. Det, det är utdelningar och sånt där. Så att det är vi inte nöjda med. Särskilt inte som vi låg faktiskt ganska bra till. Vi låg en bra bit före i, under sensommaren här, om jag minns rätt. Ja. Men... Eh, ja, men det får ni fixa då. Jag tror inte vi hinner fixa det till årsskiftet. Nej, okay. Nej. Det, kommer ett nytt år nästa år, det kommer ett nytt år nästa år. precis. Men Det är lite, Vi har ju tre portföljer. Vi har en utredningsportfölj och vi har en som vi kallar för buy-and-hold-portföljen och sen har vi då eh, AFE-portföljen. Eh, förra året då var det lite tvärtom. att eh, Utdelningsportföljen hade haft det lite tufft medan AFE-portföljen gick jättebra. Eh, och framförallt så gick buy-and-hold-portföljen väldigt bra. Där har vi Ja, vad är det? 150 innehav eller där. Det är helt sjukt. Vi köper lite varje gång som vi har, har, en, har ett köpråd. Ja, just det. Um, och sen säljer ni inte den? Och så säljer vi den inte om vi inte, om den inte typ blir uppköpt eller om vi vänder till ett säljeråd, vilket vi väldigt sällan gör. Vi har ganska få säljråd. Oftast ligger man och pendlar mellan neutral och köp. Liksom. Just det. Uh, och då adderas det. Det åker ut lite aktier då och då, men det adderas netto hela tiden. Ja. För vi skriver fler köpråd. Och, man kan tycka då att med över 100 innehav så borde man inte kunna slå index. Liksom. Men, men den har gått bra alltså, vilket är rätt kul. Men Det, det är ju ett intressant fenomen som uppstår. För i den då, jag, kan, jag drog inte ut alla, men man kan ju mm. se då att det är några som står för en liten större del. Och det blir att de koncentreras ju om de har gått bra. Ja, det är de här vinnarna löper ju bara på. De och det ska på. sägas också, de, de, de här köpen görs ja. en till två veckor. Eller liksom, det, det görs liksom en bra, flera dagar, upp till två veckor efter publicering. Ja. Så att det är liksom inte någon sån här uh, första-dagseffekt här uppenbarligen eftersom man också då... Vi uh, kan behålla dem i liksom uh, men, i evighet ja. uh, potentiellt. För det, jag ser att De fem största innehaven där är ju Evolution, Note, Played, Awarded och Sinch. Ja. Bolag som har, har ju gått väldigt bra. det här, ja. De har ju ägt ett tag. Ja. Ja, och vi kan ha haft köpråd för flera år sedan och ja. sen så eh, kanske vi haft neutral ett tag och sen så har det ett nytt köpråd och då köper man en liten slatt till och så där håller det på. Liksom. Ja. Eh, så det är fantastiskt. Och det är ju Allt annat lika, borde ni ju då om ni har gjort er analysrätt, plockat ut de bästa på börsen och sen låter man då då vinnarna koncentrera sig? och bli lite större del av Ja, det. fast... fast det blir ganska indexnära, men förmodligen då lite vikt mot ja, ja, sånt som precis. av någon anledning ser det lite bättre än alltså, a, bolag. Ja, bolag. Eh, den den då smalare AFE-portföljen med kanske 15 innehav den är ju mer ett försök att spegla vår, våra, våra bästa idéer vid varje tidpunkt. Medan en buy-and-hold-portfölj kommer ju spegla mer vad vi någon gång tyckte var bra och så köper man det, lägger i byrålådan och så ligger det kvar i byrålådan så att säga. Ja. Om det inte är något väldigt specialfall. Men annars är det så här, man kan ha gillat någonting för tre år sedan, lägger det i byrålådan, aktien går upp jättemycket en mer aktiv förvaltning, då skulle man kanske ha sålt den där aktien. Ja. Men här gör man inte det, utan då de ligger den kvar i byrålådan och då blir det sådär jäkla bra. Ja. Vilket är, det, liksom, det, det, och Det här ska vi säga också, det här är ju riktiga pengar på en, en depå på Nordnet. Och så det blir en väldigt tydlig illustration av det här liksom, värdet av ränta på ränta och att ja. behålla vinnarna. Ja. Att inte sälja. Siktar ni mot att bli ekonomiskt oberoende? Ja, liksom vadå? Eller, jag, menar, jag vet inte, det, det är väl bara en siffra att säga. Men, men, <laughs> <laughs> eh, just den här portföljen, då köper vi för en tusing per aktie. Så, att, så att för att hela redaktionen ska bli ekonomiskt oberoende så är det en bra bit kvar. Okay. <laughs> <laughs> ja, skönt att höra, då får vi lite fler analyser. Ja, ja, det, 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 det. Det, det var det jag var inne på, just den här idén av att köpa några, lägga dem i byrålådan mm. och sen vinnarna kommer och liksom, de kommer koncentrera portföljen för de kommer att bli lite större. Ja. Nu är Evolution då, som den största innehavet. 2,6 procent. Ja. Så det är inte så äh, är koncentration. Inte så. Ja, exakt. Men det är ändå rätt stor skillnad från någonting annat som kanske bara är 0,1 procent. Ja, ja, ja. Exakt, exakt. Ja, det, det, det är rätt... Äh... Men det är det jag menar. Jag gillar strategin av att köpa bra bolag och bara lägga dem i byrålådan. Mm. <clears throat> Alla där kommer inte vara bra. Ja, och om fem år så har en bra gäng av de där försvunnit. Kanske för att mm, ja, ja. Liksom, de blir ja. uppköpta eller på annat sätt mm. inte... Det spelar liksom ingen roll vad som händer. Den, den sämsta fjärdedelen, vad som händer med dem spelar liksom inte så stor roll. Nej. Utan det, det är ju vad som, vad som händer med den bästa fjärdedelen liksom, som, som, ja. kommer, som kommer styra den här avkastningen. Ja. Eh, och det gäller, ju, det gäller ju ganska många portföljer eller förvaltningsstilar att, att vinnarna har större betydelse. Men, Men i den här kommer det ju inte det, för att Evolution, om de dubblar sig härifrån så påverkar inte det den portföljen så jättemycket. Påverkar lite? Men i och med att det är bara är 3 procent... Ja, fast du får ju den här matematiken att förlorarna kan ju bara gå ner 99 cirkus. Ja. medan vinnarna kan ju gå upp 1000%. Ja. Eh, och Och eh, Har du en supervinnare på varje superförlorare så kommer du ändå bli, så det att bli väldigt bra ändå. så att säga. Men eh, i, i så som vi är... Till kynnet på analysrelationen på Affärsvärlden så är vi nog mycket mer egentligen att vi tänker på nedsidan och värdering. Och, och, och liksom, vi har varit ganska duktiga på att undvika stora förluster. Och Det tycker jag också man ser i de här portföljprestationerna över åren. Att nu har vi ett lite dåligt år för Affärsvärlden-portföljen. Ja, då är vi liksom några procent efter index. Men när vi har ett bra år då kanske man är 10-20 procent bättre än index. Ja. Eh, Medan vissa andra förvaltningsstilar, då kanske det är så här att ett bra år då kanske man är upp 100% och dåligt år då, då kanske man är ner 50%. Eh, och det finns inga rätt och fel riktigt i det här. Ner 100% kan man säga, då är det fel. <laughs> då är det riktigt illa. Då är det riktigt fel. Men, men, eh, men vår, vår, vårt synne och vår liksom, så som vi liksom försöker kommunicera till, till våra prenumeranter, det är ju att eh, det här är ett Någonting för investerare och sparare, inte för liksom spekulation och underhållning. Så att säga. Det kan man syssla med också, men då finns det nog bättre eh, inspirationskällor. Ja. Reddit. Reddit. Wall Street Bets. Ja, Exakt, typ. Typ. Precis. Men jag gillar att ni ändå, ni har de här eh, som man kommer åt om man är prenumerant. Ja. Eh, utdelningsportföljen då? Den har ju haft lite en liten eh, revival det här året. Ja. Det borde man ju nästan kunna gissa att det kanske är även nästa år, för nu har ju utdelning varit ganska så utslaget. Det har inte varit den populäraste strategin mm. för att bolag har tvingats ställa in eller på annat sätt valt att ställa in utdelningar. Mm. Vår utdelningsportfölj, då väljer vi... Man ska ha runt 5% direktavkastning, då är man liksom på, på kvalificerad. Och bland, Ur den listan då, som brukar vara ganska varierande lång beroende på börsklimat, så väljer vi ut ett 10-15-tal som vi gillar varje år. Och så låter vi den ligga typet då Vi kanske gör någon liten förändring. och Den utdelningsportföljen har varit ganska bra vissa år. Men den hade dåligt år då i fjol. Och det var nog inte så mycket att utredningar ställdes in som att det var fel, fel sorts bolag. Ja, det, det, var, det, var, det blev inget bra. Men det, men, men det var ju också en stor trend att utdelningsaktier eh, var ju inte i ropet. Och det kanske inte berodde just på att utdelningen ställdes in för dem, utan mer att... Ja, Fastighetsbolag fast är, bort... är generellt sett utdelare och de har en Ja, för att de har för låg utdelning. Åtminstone i Sverige har de alldeles för låg utdelning. Det finns ju ingen som delar ut 5%. Nej, men ni har väl några av men de, de här. preffar har vi. Preffar och ja. kanske några av de lite mindre, typ. Ja, ja, Några av de här, Diös ha, ja. har väl periodvis haft eh, hög utdelning. Men, men annars så är det ju, är det ju mycket... Eh, det är ju mycket eh, icke-digitala affärsmodeller generellt Ja, exakt. Och, exakt. och sen är det sånt, en viktig grej, sånt som är out of favor, sånt som är liksom lite ute i kylan. Ja. Så att i årets, i årets upplaga så har haft en del spelbolag. Eh, och utdelningsportföljen har gått väldigt bra trots att vi då till exempel har haft Uh, ja, Kindred har väl klarat sig okej okay, då kanske, men... men uh, ja, vi, har, vi har köpt en del som varit liksom, lite out of favor, som haft en hög utdelning för att det är lite... lite um... ja, utdelningen blir ju högre om kursen är lite exakt, svalare. Exakt, exakt. Lika. Ja. Men ni går väl inte bara på direktavkastning, tänker du? Nej, vi gör nej. Lite nej. Mer ja, men självklart. Alltså, vi, vi har ju en uppfattning om alla de här aktierna, ja. men, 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 men vi vet att många tycker att utdelning är ett intressant kriterium och då har vi en portfölj med bara aktier som har då minst cirka 5% utdelning. Ja. Eh, och den har gått väldigt bra då. Eller väldigt, ja, men den har gått bra. i år, helt enkelt. så den är upp nästan 50%. Eh, det vore ju trevligt om den gick där nästa år också. Ja, det vore trevligt. Precis. Eh, vi lovar ingenting. <laughs> Attans! Det var det försökte få ur dig. Ja, exakt. Eh. Men det är också en trend att... Eh, tittar här nu. Och vi har SE-Banken. Men det är också en trend att en del såna här trötta banker till exempel har gått bra i år. Nordea är väl upp 50% liksom, eller, men det händer ju inte varje år till exempel. Nej. Så, och SEB ännu mer. Men, men, men tror du att utdelning kommer att bli ett liksom hetare tema igen? Eller är, för det känns som det som är på privatspararnas läppar just nu är digitala affärsmodeller. Mm. Ja, ja, ja. Jag märker ändå en viss skillnad i form av att det är fler privatsparare som hellre går på de digitala affärsmodellerna mm. nu efter mm. senaste 18 det Nej, men så här, jag, jag tror inte att det är antingen eller. Jag, menar, det, det är, jag, jag kommer nog aldrig vara beredd att säga att det är en direkt dålig idé att köpa aktier med hög utdelning. Liksom. Eh, så här, är det ett kvalitetsbolag och som har en, en hög utdelning så är det ett, ett mått på, som du själv är inne på, att, på att kursen är låg. Så att säga. Eh, och Det borde kunna vara någonting bra med det. Men, eh, eh, men vi tror jättemycket på liksom vikten av tillväxt ja. eh, och, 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 och är liksom positiva och imponerade av alla de här digitala affärsmodellerna. Men, men vi ryggar kanske tillbaka när värderingen blir alldeles för liksom blodig. Ja. Men vi brukar ofta gilla att plocka upp dem när, när de har haft några motgångar, helt enkelt. När, när de är ifrågasatta. Eh, och Embracer är ett sådant exempel. Mm. Och jag menar, vad har vi mer för exempel här på det? Storytel till exempel. Um, uh, c um, Nu är vi tillbaka på av portföljen Nu är vi tillbaka på A F portföljen men det, det, gäller, det gäller generellt för oss. Ja. Uh, Bim Object har vi här, Kindred, um, Leo Vegas. Uh, alltså sådana som är lite ifrågasatta men ändå har någonting i grunden. De, de har... Visat att de har fina tillväxtmöjligheter, eh, men som kanske är ifrågasatta för, för stunden. Liksom. Ja, ofta är det ju bolag som har en, de har en viss lönsamhet, mm. men kanske är kursen ganska långt ifrån en rimlig prislapp på det där. Men nu efter vissa kursfall så kan det ju vara lite mer attraktivt. Då får man då extrapolera ut tillväxtsiffrorna ja, ja, ja. Nej, men... och lägga på att marginalerna förbättras. Mm. Ja, alltså. det finns alla sorter. Kambi såg jag här nu. Har vi också. I afe i portföljen inte utdelningsportföljen såklart. Men, ja. äh, sådana grejer. Är... Och är den här... För nu när jag, spelar, när jag drar ut det här så var det ju dag 17 december. Mm. Uppdaterar ni den typ en gång per år? Över... Utredningsportföljen? Ja, alla de här. AF-portföljen, den uppdaterar. Den, där ändrar vi nog grejer eh, någon gång i månaden drygt kanske. Ja. Så, köper något, säljer något. Ja. Eh, så där händer det grejer. Men inte dagligen. Eh, och inte heller varje vecka, men kanske en, ett, någon gång i månaden eller ett par gånger i månaden. Utredningsportföljen kanske någon eller ett par gånger om året. Små saker, liksom kanske att nej, men nu tycker vi att nu har det hänt någonting i det här bolaget som känns lite för mycket. Liksom. Ja. Det har blivit lite för dåligt eller lite för billigt eller lite för dyrt eller någonting sånt. där. Och lite för billigt skulle då vara ett skäl att ta in den, någonting nytt i så ja, fall. Just det. Men, men portföljen ska vara ganska, ganska låg förändringstakt Men medan aif portföljen speglar mer hur vi själva tänker på aktier. Det kan man, då kan man ha någonting väldigt länge eller så kan det vara så att man Uh, har en kortare horisont. Jättekort blir det aldrig, men vi, det är någonting vi, vi tittar på den varje uh, om inte varje dag så åtminstone en flera gånger i veckan. Liksom, ja. Och funderar på den. Och ni varje. tänker en till tre och framåt i tiden? I ja, men uh, liksom, <clears throat> så här. Ja, exakt. Det, det, inhoven kan få de kan få ett par år på sig att liksom bevisa sig. Ja. Uh, men, men generellt sett kan man väl ändå säga att ni har, har ju hunnit ömsa skinn? Oj oh, ja. Ganska mycket av de senaste oh yeah, oh yeah. Men det där tycker jag... Det är ett, jag så här, måttet på långsiktighet är inte bara hur länge man har grejer i portföljen. Utan det är ganska mycket ett mindset. Utan man kan köpa någonting och tänka att det här ska jag kunna ha i fem år. Men sen händer det grejer. Liksom. Eh, aktien går upp, aktien går ner, fundamenten försämras. Någon annan grej dyker upp som jag hellre vill äga. Så att även om man är långsiktig så kan man ha en, en, en rotation i portföljen som inte är noll. Liksom. Ja. Jag håller med. Men man ska vara vaksam för mm. att det är lätt att tänka att det händer saker jag måste ha ja. action. Mm. Och i vissa fall så kan ju historien sen visa att mm. det hade varit bättre att bara sitta mm. på mm. händerna. Mm. Men, men det är en avvägning, jag håller med. Man kan mm. inte bara säga att jag ska vara långsiktig och sen måste man äga i fem år och, och inte våga ifrågasätta. Mm. Men det, är, men det är intressant, det, för liksom den här buy-and-hold idén då, det är ju i princip det här. Jag gillar ju en gång, jag köper och sen bara skärmar jag av. Jag struntar ja. i allt nyhetsflöde. Ja. Och, det äh, ju. och det funkar. Ähm, så, och det funkar. Men AFV funkar ju också, så svaret är väl att vara konsekvent? Det finns, strategi det att vara konsekvent. Exakt. Och liksom, säg inte att du ska göra X och sen så blir det Y. Det är ja. dåligt tror jag. Ja. Utan, äh, säg att du ska göra X och gör X. Säg att du ska göra Y och ja, göra Y. Ja exakt. Så hitta, hitta en förvaltningsstil som man, som man eh, tror på och trivs med och som, och man, har, som man har psyket för. för eh, då så här, tickar man av de boxarna, då finns det ju säkert hundra förvaltningsstilar som, som kan vara bra. Liksom. Ja. Um, eller hundra, ingen aning. Men du fattar. Ja. ja. Många. Men det finns ganska många. Det finns inte ett bra sätt. Nej, det gör det inte. Nej. Men det finns ganska många mediokra och lite dåliga ja, det, finns, också. det finns oändligt antal dåliga skulle jag säga. Ja. <laughs> Nej, inte oändligt, men väldigt många. Nej, uh... ja, men det är många, precis. Ja. Hitta en strategi som funkar för dig. Mm. Våga förändra den, liksom, eller våga ifrågasätta den och utmana mm. den. Men eh, kanske inte var och varannan vecka radikalt förändra strategi. Nej. Utan våga vara lite mer långsiktig. Mm. Eh, man måste inte äga de allra bästa tillväxtaktierna på börsen för att faktiskt lyckas överprestera börsen. Mm. Utan det kan man göra med tråkbolag också. Mm. Eller med de här spännande tillväxtbolagen. Bara mm. ja, till att man är konsekvent ah. och beroende på vilken strategi man väljer, att man har eh, psyken nog att fullfölja. För det är ofta det jobbiga, att ha tålamodet och vänta ut. Mm. Börsen är ju egentligen ett waiting game, mm. men det händer saker hela tiden vilket får en att tro att jag måste agera. Mm. Jag måste, liksom. Ja, nej, men Så är det, ja, det verkligen. Det som i grunden skapar avkastningen är ju inte ja. att man håller på och köpa och säljer de här pappersbitarna, utan det är ju att de här bolagen tjänar pengar och växer. Ja. Och det sker ju inte från ett kvartal till ett annat, utan det tar ju en jäkla massa tid. Och allt det här andra som vi håller på att pratar om, det är ju egentligen ett nollsummespel runt omkring eh, bolagens och tillväxt och värdeskapande och allt det här. Och det tar lång tid. Liksom. Ja. Eh, men båda grejerna är intressanta och stimulerande ja. att ta del av. Så att säga. Börsen är ju är otroligt intressant. Mm. Uh, och Ytterligare ett intressant fenomen är just börsnoteringar. Mm. Så, så många det har varit i år, det har ju aldrig varit förut. Nu, när jag kikar på er IPO-guide så ser jag att det är över 140 bolag mm. som har kommit in till First North, Stockholmsbörsen, Spotlight, NGM mm. under året 2021. Mm. Ja, exakt, och vi har granskat några som har gått in på Oslo och eh, kanske någon i Finland också. Jag vet inte. Några, några nordiska har vi kört också. Så att 145 granskningar har vi gjort i år tror jag. Ja. Vilket ju är något helt enormt. Det är ju liksom... Eh, yep. eh, <laughs> ja, det, det, är, det är enormt. Och, eh, Men det hade ni inte kunnat räkna med i början nej, av året? Det kan vi aldrig räkna med. Jag tror rekordet innan var ju 2017 va? Då ja, tror typ det. Var. 17, 18 ja, då, då var det väl 30 plus? Nej, 100 tror jag det var. Nej, det kan inte varit 100. Var det så många? Nej, det tror jag inte. Vi får kolla det sen. Det var en ruggig massa 2017 i alla fall. Ja, kanske det var. Jag är rätt säker på. Mycket möjligt. Då var det många fler av de här mindre. Ja, ja, det, ja det var det. Det var, det var, det var en, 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 men... en, en ännu större andel. Det är alltid en stor andel ja. småbolag, eller mikrobolag som vi kallar dem. Men den var, den var, den var stor då. Men, men inget år slår 2021 i alla fall. Nej. Det är uh, rekordmånga nya bolag in på börsen. Ja. Det är över tusen noterade bolag nu att välja och vraka från. Svenska. Svenska. Mm. Sen har man ju alla de andra utländska, mm. ja. Mm. Men det, jag tror att det är nog inget annat land som har haft så här många börsnoteringar. Nej, inte, inte per capita i alla fall. Inte per capita eller i relation till redan hur många befintliga Nej. som fanns. Nej, Nej det, det, det tror jag säkert att det är något helt unikt. Och det, det, är, det är en spännande observation att svenska börsen är så attraktiv. Mm. För svenska investerare, Det är säkert lite utländska som köper också, men, men det finns en så stark aktiekultur i Sverige. Mm. Att det går, för det är ju alltifrån Volvo Cars mm. på 25 miljarder som har börsnoterat till mikrobolag på mm. 20 miljoner mm. oh ja. som har noterats. Och det är ju oceaner därmed. Ja, ja, ja. Jag, jag tror det är ganska mycket... också. En fråga om utbud, att det finns ganska många företagare och entreprenörer som lockas av att sätta sina bolag på börsen i Sverige. Ja. I, i så här, vissa kontinentaleuropeiska länder kanske, då, då, se, då ser man inte det som ett alternativ. För att det känns lite oseriöst, eller det, liksom, så gör man inte liksom, riktigt. Eller, någonting. eller du måste vara tillräckligt stor. Exakt. Det är bara, bara ja. volkswagen ja. som är egentligen... Ja. Liksom. Exakt. Och, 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 det är synd, för att det är ju en otrolig tillväxtresa som privata investerare kanske inte får vara med på. Ja, ja. Nej, men det är ju, många av de här som har kommit in tycker jag känns eh, bra. Det skulle bli jättekul att följa dem. Så att säga. Sen så, ja. värderingarna, de spretar ju såklart. Liksom. Ja. Men, men, men det ska bli jättespännande. Några av de här som har kommit in nu, de kommer ju bli kanon. Ja. Vi vet bara inte vilka. Nej, det är några som är nya Evolution och Embracer. Ja, ja exakt. Ja, vi har några vinnare som vi redan nu ser, men, men, men det är under året i alla fall. Det är under året, exakt. Jag menar, Vad har du här? Idon Industrier upp nästan 300%. Ja. Eh, där är det ju inte fyndläge nu, kan man väl åtminstone säga. Va? Fast jag tror att ni har köpt rekommendation på den, trots uppgången. Eller åtminstone hade för någon ja, månad sedan. En köprekommendation ja. gäller ju den dagen man har gett den. Sen så är det ingenting vi sitter och funderar på varje dag. Nej. Alltså det finns ju tusen aktier. Så att liksom, ja. Om det ligger kvar ett köpa på Industrier så är det ändå daterat. Det är, det är daterat till då. Liksom. Ja. Och Sen får ju var och en eh, som läser den här analysen får ju fundera på ett köpråd vid kurs X. Gäller det nu när kursen är dubbelt? Ja. Och det, kan man ju, det får man ju ta ställning till själv. Liksom. <laughs> ja, men jag fattar. Ja. Ja, men det är en imponerande resa. Mm, mm. Det finns väl några andra ganska starka... Ja, kurser, men, det är, det är fan... men, men jag tycker... Check in är ju en sån som också hade... Check-in, eh, Spermosens, eh, Flat Capital, Wicked Gaming har du med här. Jag, jag har fastnat lite grann för de här lite större drakarna som har gått väldigt bra. Då, eh, Volvo till exempel. Ja. Det, är ändå... det är ju inte en kursvinnare, men det är imponerande. Det är det 42% procent nu? Ja, eh, precis. Det är ganska mycket. Det är väldigt mycket. För att vara liksom så ett mega megastort bolag. Ja. Och för att vara så många som pekar på så mycket risker ja. och oroligheter. och, och, den, och den staplade start, starten. Ja. Truecaller tycker jag är lite intressant också. Upp 148% när jag kollade. Ja. Det är ett ganska stort bolag och ett ganska häftigt bolag faktiskt. Och var ju en sån, ett sånt bolag som det pratades mycket om, kom mm. att välja Stockholm. Bara för att det är ett ganska internationellt bolag idag. Mm. Lite av en karaktär som jag tror väldigt många amerikanska investerare skulle mm. slänga sig över. Mm. Men det är kul att det är ett svenskt bolag som väljer sig att notera. Mm. Ja, men visst. Och, och, men då, då, Det finns ju utmaningar i det där bolaget också, men det är uppenbart att... att äh, äh, Tillväxten är, är i deras favör. Ja, men otroligt starkt. Och det här Citec, 167 procent upp. Det är ganska mycket också. Mm. Det var ju halvdyrt redan vid noteringen. Liksom, så att, äh, ja. Mm. E elektrifieringen. Ja, exakt. För det är väl en Garo-utmanare? typ -ish. Ja, men det är någon slags batteriladdare. Ja. Och, och det, det man inte vet, är väl, eller vet och vet, men det finns en ganska stor business som inte är så spännande. Det är sådana liksom, man köper på Clas för 199 kronor. Just det. Och sen så är det liksom eh, ladda, el, ladda elbilar som ju är, verkar lite mera... Eh, där, där det går att ha massa tillväxtdrömmar. Liksom. Ja. Jag, jag kan inte C-tech alls. Jag, det uppfattas som ett jättebra bolag, men, men... Det har gått rätt bra för dem, kursmässigt. Allt har allt, allt sitt pris. liksom och ja. Det är uppenbart att det här har gått väldigt bra. Jag gillar att ni lägger ju flaggor. Mm. Inför alla de här ipo så har ju ni tagit lite tid att läsa igenom prospekten. Mm. Och lägger ju lite flaggor. Ja. Kan inte du bara, jag tror att vi har någon gång tidigare pratat lite om det, men kan inte du förklara? Bara, vad ja, men... baserar ni? Men vi, vi analyserar ju och skriver aktieanalyser om i princip alla ipo också. Men då, då är utrymmet begränsat och tiden är begränsad och så och så. Och då blir fokus att bedöma affärsmodellen, vinsttillväxten, bla bla bla, aktien. Liksom. Men sen tycker vi att, att det finns en massa information om själva noteringen som inte, som inte kommer med. Liksom. Så då har vi skapat IPO-guiden som granskar själva noteringen. och, och checkar av, lite mer som en, en kreditrating, så checkar vi av varje prospekt för 25 stycken potentiella flaggor som man kan se som varningsflaggor. Det är liksom inga här märkningar utan liksom saker som, missa inte det här. Liksom. Mm. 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 Kan det kan vara konstigt ägande eller transaktioner inför notering. Ja, eller? de kanske gjort någon stor affär. Man, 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 de, de kanske har missat att informera om någonting som man borde informera om. Mm. Mm. Det kan vara några det kan vara liksom att det finns här personkopplingar, att det kanske är två, eh, någon, någon, någon nära släkting som är anställd längre ner i bolaget som, på ett sätt som inte känns helt hygieniskt. Eh, eh, det kan vara höga kostnader, lång väntetid, massa sådana här saker. Så var och en är inte världens största grej, men det är bra att känna till. Eh, och då skannar vi av för 25 stycken och eh, anger det då för alla som går in på IPO-guiden. Eh, och de flesta får en eller två flaggor kanske. Ja. Eh, och Vissa får noll och det är jättebra. Eh, men det är inte så att en eller två flaggor är mycket. Liksom. Det, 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 det är inga konstigheter. Men det är ju från fall till fall. Det får ju vara en bedöma. Så här, är det här någonting som jag tycker är, är allvarligt eller tycker jag inte att det är allvarligt? Liksom? Ja. Eh, men börjar man komma upp i 4, 5, 6, 7, 8 flaggor, då, då, då är det ett bolag som har massa brister enligt min uppfattning. Ja. Och du hade ju varit så bra och tagit fram lite kursdata på det där. Ja, men jag gjorde det så enkelt att, eh, ni, ni är ju föredömliga och delar, redovisar allt det här, mm. eh, alla flaggor och allting sånt på era ipo -guide. Så jag bara drog ut och kollade genomsnitt avkastningen beroende på hur många flaggor ni mm. har gett. Och det finns en otroligt tydlig korrelation mellan antal flaggor och sämre kursutveckling. Mm. Eh, så ni har ett bolag som har gett åtta flagger och då är det ju liksom minus 30%. Mm. Eh, sju flagger går sämre än sex flaggor, och Ja, man kan egentligen säga att 4-8 flaggor är negativ avkastning. Mm. I genomsnitt under börsåret 2021. Mm. Intressant. Och sen då 0-3 flaggor eh, har varit en positiv avkastning. Mm. Men det är det, där det är då ännu bättre för två flaggor, ännu bättre för en flagga mm. och allra bäst kursutveckling för de som har noll flagga. Mm. Mm. Äh, är... Färre utval tror jag på noll så för att det ja. inte... Det, så är det. Och, och eh, vi ger också retroaktiva flaggor för, eh, för dålig kursutveckling. Så att, så att de dåliga blir ju liksom extra dåliga så att säga. Ja. Men, men även om man drar bort en flagga eller två för, för de här med många så, så kommer de ju ändå sticka ut. Ja. Helt enkelt. Så att, så att det, vi tror att vi är någonting på spåren med det här, att man liksom ser... Ja, men det, det tycker jag man kan konstatera att ni är, givet den utvecklingen. Det är en bra sanity check som ni ger. Mm. Det här är någonting man som investerare behöver hålla koll på. Mm. Mm. Uh, och I vissa fall är det ju bara bra att hålla koll på det, men i många fall när de börjar addera. Mm. Det börjar dyka upp en fyra, fem stycken olika flaggor. Mm. Uh, men då är det här kanske inte ett bolag som mm. skulle vara på börsen just nu. Och ibland, ibland är de ganska allvarliga och då tar vi naturligtvis upp dem också i, i analyserna och liksom lyfter fram dem mer och vrider och vänder på dem. Och Det kan ju vara till exempel tveksamma incitament kan vara en sån där. Att det finns något märkligt avtal där en, en, en nyckelperson också är delägare i något leverantörsbolag eller liksom. Ja. Det är massa såna här och saker. Eh, en intressant bakgrund till IPO-guiden är att den är ju sponsrad av Spotlight, eh, Stockmarket. Eh, och ett skäl till att de eh, vill stötta den här, och vi granskar ju Spotlight-bolag precis på samma sätt som vi gör alla andra, och en, en poäng med IPO-guiden är att vi försöker vara transparenta med kriterierna. så att Bolag eller rådgivare kan lätt se vilka kriterier som gäller mm. och skulle vi så att säga, inte följa våra egna kriterier så kommer folk kunna se det. så att säga. Ja. Och det händer att vi ändrar oss för att folk uppmärksammar oss på saker där vi inte är konsekventa. Liksom. Men hur som helst, det Spotlight har sett är ju att det förenklar deras bolagsgranskning oerhört att det finns en extern part som också kikar på noteringarna. För annars är det ganska ensamt som, som marknadsplats att argumentera mot rådgivare och bolag att nej men ni måste, det här måste ni beskriva bättre, det här måste ni ha mer information, så här kan ni inte ha det, det här blir konstigt. Liksom. Men, men eh, processgången är väl ändå sådär att, eh, om man säger ett Spotlight eller vilken marknadsplats mm. som helst nu då får ju en rådgivare som har av sig vi vill ta in det här bolaget, mm. så kollar de på det först. Och När de har godkänt och Finansinspektionen har godkänt, då publiceras det. Då får ju ni förse det. Absolut, men, men bara förekomsten av IPO-guiden innebär ja. ju att, att rådgivare, och marknadsplatser och bolag de, de, de kan ju så att säga peka på att gör vi på det här sättet så kommer vi få en flagga i IPO-guiden. Ja, just det. Ja. Eh, för Ja, Så pass har det nog satt nu att, att liksom, Rådgivarna känner till det här och, då, och, och marknadsplatserna känner till det. Och liksom, då vet ju alla att så här, gör vi på det här sättet då kommer vi få tre flaggor. Det kanske inte är så bra. Då kanske vi ska göra så här istället. Ja. Och, och då finns det en, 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 en extern part som man kan peka på att, att det får konsekvenser. Medan tidigare skulle jag vilja hävda att då kunde bolagen göra lite mer som de kände för och, och marknadsplatserna kunde möjligen ha synpunkter men det blev ändå det är ändå deras kunder så att säga. Så att, så att då, då, då släpptes det igenom mycket mer saker. Och det, vi har ju sett det och att antalet flaggor tenderar att gå ner. Okej, okay. ja, för ni har gjort det här sedan 2017? Ja, ja. precis. Vi, vi, vi granskade retroaktivt för 2016, ja. men, men det var ju retroaktivt så att säga. Och sen så live 2017. Eh, och Det är ingen så här dramatiska ras. Men, men, men det går ner och, och eh, vi märker ju tydligt att, att eh, alla har lite koll på det här. Liksom. Ja. Alla, alla i branschen så att säga. Ja. Nej, och Sen kan man ju även filtrera på rådgivare i mm. IPO-guide. Så ja. du kan ju se om det är några rådgivare som har generellt sett ganska många fler flaggor. Mm. Det kanske de också då uppmärksammar marknadsplatserna och, och, och kanske är lite extra noggranna kanske. då. Sen får man alltid komma ihåg, det är deras kunder. Och ja. Det ja. finns ett incitament i branschen ja. att fler ska in. För att... ja. jag, jag, jag är lite förvånad att att vi inte har sett tydligare mönster på rådgivarnivå, måste jag säga. Ja, man har ju lätt lite författade meningar, att de här är si och de här är så och sådär. Men, men jag har svårt att se mönster. Ja. Eh, sen ja. finns det vissa rådgivare som har... Eh, Typer av bolag? Några större, några mindre? Ja, ja, precis. Eller man kanske till exempel tar in jättemånga på First North och då kanske man har som en modell att man också är certified advisor, man är också lite investerare i det här och då blir det lite kladdigt och då har vi en flagga som fångar upp det här när det blir lite många hattar så att säga. Just det. Och det är ju någonting som strukturellt straffar ett par rådgivare som i övrigt kanske är eh, inte alls sämre än någon annan. Liksom. Ja. Um... Certified advisor, vad är det för någonting? Det är att på First North och delvis även NGM, fast det är kanske för sponsor, tror jag, så har marknadsplatserna liksom lejt ut ett första lager av övervakning på mäklarfirmer. Ja. som då är eh, de är certifierade rådgivare helt enkelt i informationsgivning och ska liksom hyfsa till och i någon mån svara för att det blir en okej okay informationsgivning. Ja. Och det här är ju klassiskt då corporate actions firmor som även gör Ja, ja, exakt. exakt, exakt. Och, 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 ähm, Men det gäller inte på Spotlight? Nej, de har, inte, de har en egen övervakning okay, helt och ja. hållet. Och, och det, det, är ju, eh, det blir ju billigare för bolagen, för de här Certified Advisor, det kostar ju 150 000 om året. Eller ja. sånt där. Så, så att, för det, det är som att ha en extra revisor eller något sånt där. Så. Och, och den är ju, sen ska man komma ihåg då att för många av de bolagen som kommer in på First North, kanske är första gången ni noterar miljö. Så mm. det kan ju vara ganska bra att ha. Jag tror att många använder den där Certified Advisor som ett bollplank. Absolut. Hur ska vi formulera våra ja. pressmeddelanden? Hur ska vi kommunicera med marknaden? Mm. Det här är en ny miljö för oss. Mm. Ja, men, men det är ju en kostnad. Mm. Det kostar för ett bolag att vara noterad. Ja, det kostar. Och, och jag menar, även om man inte har en Certified advisor så kanske man ska ha ett, ett, ja. ett externt bollplank i vissa frågor och så, där. så det är inte liksom... Ja. Um, men Det är därför man... Det är inte så att vi flaggar för alla som har för Advisor. Nej. Men, men, men när, sen är det vissa som också då investerar i sina egna bolag. Och när de är både investerare, övervakare och rådgivare kan jag tycka att, och ibland kan man se andra kopplingar också, då kanske det blir lite för mycket av det goda. Liksom. Ja. Att man kanske borde för då vet du att den här kor korpfirman, om de är delägare och har lite optioner som lö löper ut om två år. Ja, det kan ju få det, de har incitament. Alltså jag, jag, jag bara känner så här som ja. investerare vill man så här veta att om... om Mangold till exempel är en sån här firma. Som jag uppfattar det som en, en seriös firma, men de har ganska ofta den här kombinationen, att de har liksom flera olika järn och det behöver inte vara fel, men det, blir liksom, det är lite mer komplicerat för investerarna. Att fundera på. Så här, Vänta nu. Okej, de vill att det ska gå bra, såklart. Det vill ju alla. det men, men om det skulle vara någon skit här efter noteringen... kommer de vilja, Det blir pinsamt. Och, vet, man måste tänka lite extra. Och jag, ja. jag, det är precis det som är syftet med en flagga. Ja. Att så här, Titta här. Här finns det någonting du kanske vill fundera på. Ja. Och Sen får var och en fundera själv om de tycker att det där är, är ingenting eller något väsentligt. Ja. Ja, det, det, är, det är en spännande marknaden ja, men man det det. måste väl ändå generellt sett säga att det mindre bolag får ofta fler flaggor. Ja. För det är ju ändå, jag, jag kan någonstans tycka att bolag som har ett börsvärde på 20 eller 30 miljoner och börsnoterat ja. sig, ja. och så tar de in 15 miljoner. Mm. De 15 miljonerna borde de ju kunnat hitta någon annanstans. Mm. För det är inte så mycket pengar, och det kostar att vara noterad. Advisors, mm. vad, vad blir det för utspädningar? Mm. Mm. Ja, men de får ofta flaggor för högkostnad till exempel. De får ofta flagga för eh, lite ofta men liksom lång väntetid. kan Det vara på de här... Eh, ja, ta en månad innan man får börja handla. Eh, det, det har krypit ner ganska mycket ja. faktiskt. Men, men, men det, är, det är inte sällan man får vänta ett bra tag och det är ju en ökad risk liksom, för investeraren. Eh, Mm. Men det, det är en äh, ypperlig tjänst för den som följer börsnoteringar. Äh, jag gillar verkligen den IPO-guide. Mm. Och lite... framförallt att man kan gå tillbaka ja. och kika. Har du tecknat några ipo i år? Ja, men Det har jag gjort. Har du fått uh, ja, det har jag. Jag gillar ju investmentbolag, jag funderar på vilka mm. det är som jag har varit med i. Spackar har jag varit med i. del ja. jag tycker de är lite spännande ja. ändå Det har inte hänt någonting än Men de Nej. har tre år på sig Det var någon finsk spack som slog till på någonting Men annars har det inte hänt någonting i Norden Tror jag på spackfronten Nej, inte de svenska i alla fall inte Så många än, Jag kanske är lite förvånad att det inte har kommit fler under hösten ja. Om är ju alla där på våren Och sen har det inte varit så mycket ja, Det var väldigt mycket hallå om spackar och, och, och sen så, Jag håller helt med Jag, jag, har, jag har aktier i någon spack också eh, jag, jag har inte tecknat en annan aktie tror jag i år För att jag tänker Antingen får man inget Eller så får man så lite Så det spännande spelar roll Ja vi har månadsregel och det blir lite komplicerat helt enkelt. Men, men, men jag, däremot så känner jag så här starkt att, att eh, bland de här 145 bolagen så kommer det nog finnas några som, som det kan vara kul att plocka upp om, om, ja. om ett tag. Här liksom. eh, på investeringsbolagsfronten så, så har jag fått för mig att de här Nordic Asia är lite kul. Om man vill köpa in sig i Kina. Ja. Uh, de har ju ja, fallit en bra bit nu på kort tid. Ja, men det har de. Och sen har det ju... Uh, jag, jag tror att liksom substansvärdet har väl gått ner under året och lite sånt. Men de är ganska nya in på börsen. Mm, ja, de är helt nya. Uh, jag, jag hade med Ginning här i podden för ett år sedan kanske. Ah, I alla okay. fall för tre kvartal sedan, innan det var aktuellt med börsnotering. Ja, ah, kul. Så pratade vi om det. Uh, Okej. Okay. Och det är ju en otroligt stor marknad som mm. svenska generellt sett har lite exponering mot. Mm. Mm. Ja, men Jag har hört bra saker om honom och uh, det är alltid kul att köpa någonting med rabatt, för det är inte alltid man kan det. Ehm... Nej, det är i dessa lägen. Mm. och Det är väl också ett konstaterande att investmentbolag som har historiskt sett handlats till en viss rabatt, mm. har ju varit och dansat på premie hela året. Ja. Ja. Det började redan förra året. Ja. Det kommer inte att vara så för all framtid, utan de där kommer att bli rabatt en dag igen. Ja. Ja. Det är bara frågan om när och vilken, liksom, när populariteten försvinner. Ja, det här flat capital var väl kanske extremfallet. Ja, det är det ju. Men, men sen finns det många andra. Mm. Kiriades är en fantastisk investerare, mm, mm, men till 100 premie. Mm. Ah, förlåt, jag, jag tänkte på på IPO-fronten. Ja, på IPO-fronten jag ja. är ju Flat Capital. sticker ut. stack ut väldigt ja. mycket. Och Idun är en slags investmentbolag som jag tycker ja. är intressant. Storskogen har gått bra fastän alla har så mycket synpunkter på dem. Ja. Um, vad har vi med för några? Ja, det finns ju massa sådana här serieförvärvare förstås. Men. Ja, de är ju väldigt mycket ja. liknande karaktär. Ja, exakt. Påminner mycket om Latour egentligen. Mm, mm. Och att de inte ja. har en jag tycker det är kul med de här som känns lite mer entreprenörsdrivna. de, de, de som heter Norditech som jag, jag tyckte Affärsverkets analys var intressant. Den, den skulle jag vilja hålla lite koll på. De känner inte till. De har jag missat. Nej, ja, och sen så GIAB, Godsinlösen, har gått dåligt. som tycker jag tyck, Verkar vara en duktig entreprenör. Ja. Och även de här är ut... Utskällda Decenio, Rugvista och det här, um, Embellen, så De här inredningsbolagen som kom i början av året som har Just det. Fått, äh, fått rätt mycket stryk. Men tror Decenio flera... har väl verkligen luften gått ur? lite. Liksom. Ja, oh, ja, fruktansvärt. Och det kan vara något allvarligt ja. fel där. Men, men, men jag tror att flera av de där bolagen är välskötta och bra. Om en, även om de då kanske var covid-dopade. Ja. Så är det, liksom... det är intressanta affärsmodeller tror jag. Man kanske ska ta sig nu i mellandagarna mm. när liksom det allmänna livet lugnar ner sig mm. lite, ta och kanske fundera på vilka av de här bolagen som kan bli nästa mm. långsiktiga vinnare. Mm. För det är lite som du säger, några av dem kommer att bli det, alla kommer absolut inte vara det. Mm. Det är en hel del av dem där som inte kommer att vara kvar på börsen än som två år kanske. Mm. Men, är det är spännande. Men några av dem, när liksom dammet har lagt sig lite. För det blir så hypat i början. Mm. När det är en notering. Trots att det är 140 så har det varit ganska hypat Många av dem får mycket uppmärksamhet. Mm. För, för att man vet att det är en, det är en sån tid just mm. nu. Och sen ser ett antal haverier då. Ja, nilar ja. och eh, Desenio och, ja, och så. Ja. Men, men, det... men det är kul. Det, det är ju lite action på Börshimlen och jag skulle väl gissa att det kommer att bli lite action även under 2022. Ja kanske Sen vilka svarta svanar eller gråa svanar eller vad det är som mm. kommer att definiera det. det. Det märker vi när vi sitter här om ett år igen mm. och resonerar. Men äh, fram tills dess kommer det vara roligt och det kommer att gå både upp och ner. Mm. <laughs> Så, <laughs> då har vi bra. fångat in det mesta. Ja. Ja. Skitjobbigt om det står helt still under nästa år. Jag tror risken är liten. Jag tror faktiskt att risken är väldigt, väldigt liten. liten. Där. Ja. Du Peter, äh, alltid trevligt att snacka med dig. Detsamma. Ja, och Jag hoppas att ni som lyssnar har fått med Någonting, någonting. Ja, kanske redan zonade ut den när Peter satt och var mer än någonsin. <laughs> ja, men Det tycker jag att du har blivit. Tycker det? Ja, ja, absolut. Nej, det absolut. Fortsätt sticka ut hakan. Mm, kul. Mm, uh, jag älskar att läsa dina krönikor. I tidningen. Mm, tack. Du brukar våga sticka ut hakan. Mm, mm, ja, tack. Vi får ja, se. Vi får se. Uh, än en gång, kul att ni har lyssnat. Och, uh, vi får väl passa på att säga att, uh, en god jul. Och det gör det ett vi ett år när det beger sig. Mm. God jul! God jul på er och vi hörs igen nästa vecka.